5 sekunder. Hej och välkomna till Veterandagen 2020. Jag befinner mig på Livgardet i Kungsängen och här ska vi högtidlighålla Veterandagen 2020. Och bakom oss så ser ni Granhammars slott som blev klart 1752. Och arkitekten som ritade Carl Håleman, det var faktiskt han som också färdigställde Stockholms slott och införde rokokon i Sverige. Men vi är här för att högtidhålla Veterandagen och Daniel Nybling, du är med oss. Ja. Och du kommer från Försvarsmaktens veterancentrum. Du är också projektledare för Veterandagen och veteran. Så jag vill passa på att tacka också för din insats. Tack. Ja, Veterandagen 2020. Berätta vad vi kan förvänta oss. Ja, 2010 så fattade regeringen beslut att den 29 maj skulle vara den dag då Sverige uppmärksammar våra veteraner och deras anhöriga. Och bakgrunden till att det blev just den 29 maj är att internationellt så högtidlighåller man den dagen som International United Nations Peacekeepers Day. Just det. Mm. Och anledningen till att de valde den 29 maj, det var att 1948, den 29 maj, då skrev FN:s säkerhetsråd på den resolution som ledde fram till den allra första fredsbevarande insatsen i Mellanöstern. Mm. Där hade Sverige med trupp redan då och vi har haft folk ute alls sedan dess. Mm. Och jag vet att det finns lite andra detaljer som du kan berätta om den här dagen också. Ja, från 2012 så är det också har veterandagen en statsceremoniell status. Så det innebär att under normala omständigheter så är det hans majestät konungen som deltar under ceremonin och lägger ner en krans och tilldelar medaljer.
Det är också så att sedan 2018 så är den också en allmän flaggdag. Och det kan ju låta lite anspråkslöst, men när man tänker på att senast Sverige införde en ny allmän flaggdag, det var 1982. Och då var det kronprinsessans födelsedag, 14 juli, som blev flaggdag. Men idag vi har flaggdag och vi ska ju då högtidhålla, som jag säger. Vad innebär det? Ja, vi har ju haft, som jag sa, militärpersonal ute sedan 48. Och för att ytterligare trycka på omfattningen så kan man säga att drygt 66 000 svenska kvinnor och män har under de åren tjänstgjort under FN-flagg och bemannat drygt 110 000 befattningar. Och begreppet veteran, det för ju gärna tankarna till det militära. Men det är också viktigt att komma ihåg att det finns andra svenska myndigheter som också skickar personal till internationella insatser. Vi har polismyndigheten och åklagarmyndigheten, domstolsverket, kriminalvården, tullverket, Folke Bernadotteakademin, myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Jag nämner några stycken i alla fall. Och det är ju den personalen som har varit ute och tjänstgjort som vi högtidlighåller den här dagen. Den här dagen är för dem då. Men också för deras anhöriga. Och då brukar det också vara på Sjöhistoriska museet inne i Stockholm. Ja. Men nu är vi ju här ute då på Livgardet i Kungsängen. Ja, normalt så högtidlighåller vi det vid veteranmonumentet. Och det är dels en ceremoni men också ett ganska stort kringarrangemang. Och vi brukar ha flera tusen gäster och besökare på plats. Men under rådande omständigheter så är det ju svårt att göra det. Och då tog vi beslut att vi ändå ville, i de här tiderna när samhället utsatt för svåra påfrestningar, att vi kände att det var nästan ännu viktigare att vi faktiskt uppmärksammar veteranerna och deras insatser. Och därför valde vi det här formatet med en direktsänd ceremoni som vi gör tillgänglig för veteraner och anhöriga och även allmänheten såklart. Men ni som tittar nu, vi kommer faktiskt att ha några gäster. Ska du berätta vilka som kommer? Ja, vi har Hans Kungliga Höghet, prins Carl Philip, kommer att sitta med oss. Statsminister Stefan Löfven och riksdagens talman Andreas Norlén, där både statsminister och talman kommer att vara hederstalare under dagen. Överbefälhavare Mikael Budén och försvarsminister Peter Hultqvist. Och så har vi slutligen ordförande för Sveriges veteranförbund, Sverker Göransson. Och de kommer att ta plats alldeles strax. Men då lämnar vi över till dagens ceremonimästare och det är kapten Mattias Henriksson. Mina damer och herrar, välkomna till högtidlighållandet av veterandagen 2020. På grund av situationen skiljer sig årets ceremoni från den traditionella ordningen då vi befinner oss vid Granhammars slott på Livgardet istället för veteranmonumentet på Djurgården. Innehållet har vi i det längsta försökt behålla och ni kommer under sändningen att höra tal av riksdagens talman, statsministern och överbefälhavaren. Vi kommer givetvis att få lyssna till musik som framförs av arméns musikkår tillsammans med fältartister. Och vi kommer att se förinspelade inslag med kransnedläggning, medaljering och avslutningsvis flygvapnets Missing Man Formation. Strax kommer fanvakten att marschera in och hedersgästerna anländer till ceremoniplatsen. Återigen, välkomna! Thank you.
Tal av riksdagens talman. Ers kungliga höghet, herr statsminister, general, veteraner och anhöriga. Som talman i Sveriges riksdag minns man vissa beslut som fattas i kammaren bättre än andra. Man inser att ett visst klubbslag kommer att få en mycket påtaglig betydelse för många människor både i och utanför Sverige. Beslut att sända svensk trupp till internationella insatser är utan tvivel ett sådant tillfälle när man stannar upp lite extra i eftertänksamhet och stolthet. I ett sådant beslut koncentreras så mycket av vad Sverige står för som nation. Viljan att hjälpa människor i nöd, förmågan att göra en konkret insats och övertygelsen om att en friare och bättre värld är möjlig. I flera år har många i försvarsdebatten framhållit att vårt militära och civila försvar behöver kunna möta även andra hot än rent militära. Det kan handla om cyberattacker, naturkatastrofer eller pandemier. Nu är vi där. Ett virus vars namn vi inte kände för bara några månader sedan skakar våra samhällen och sprider oro, lidande och död. I denna kris, som på ett dramatiskt sätt har förändrat vardagen för oss alla, har Försvarsmakten på ett resolut sätt tagit sitt ansvar och agerat. Snabbt och effektivt har fältsjukhus byggts upp. Resurser har omfördelats dit det behövs som bäst och organisationen bakom allt detta är imponerande. Att möta ett diffust hot så kraftfullt inger förtroende. Ni veteraner har också spelat en viktig roll i att skapa förtroende för Försvarsmakten. Genom era osjälviska insatser där ni med fara för eget liv har tjänstgjort i olika oroshärdar bidrog ni på ett tydligt sätt till det förtroende som Försvarsmakten idag åtnjuter. Ni valde att göra en riskfylld insats för att uppnå ett högre mål, att göra världen till en bättre och säkrare plats. Ni har sänts ut till Kongos heta djungler, de karga öknarna i Mellanöstern, Afghanistan och Mali, eller Balkans höga berg. Ni har bidragit till fred och säkerhet på Cypern och i Libanon, på Adenvikens vatten och på den koreanska halvön. Vissa kom inte levande tillbaka,
Andra kom hem med skador, både fysiska och psykiska. Jag kan inte nog betona vilken respekt jag och riksdagens ledamöter känner för det mod och den handlingskraft ni har visat prov på. Ni har levt upp till det som Esaias Tegnér med en mild språklig modernisering uttryckte i sin dikt Det eviga. Det rätta är evigt, ej rotas därut från jorden dess trampade lilja. Erövra det onda, all världen till slut, så kan du det rätta dock vilja. Förföljs du om dig med list och våld, sin fristad det har i ditt bröst fördold. Och viljan som stängdes i lågande bröst tar mandomlig Gud och blir handling. Det rätta får armar, det sanna får röst och folken står upp till förvandling. Det offer du brakte, det faror du lopp, det stiga som stjärnor ur glömskan upp. Men som veteraner har ni inte anledning att enbart blicka tillbaka på det som varit. Ni har fortfarande en viktig roll att spela, inte minst nu. Ni har i högre grad än de flesta konkreta och ibland smärtsamma erfarenheter av kriser och umbäranden. Ni har tillägnat er unika referensramar som kan vara till stor hjälp för Sverige just nu. Därför vill jag uppmana er att här hemma använda samma beslutsamhet och engagemang som ni visade under era utlandsuppdrag. Ni kan göra viktiga insatser i de frivilliga organisationer som hjälper medmänniskor under pandemin, men ni kan också, och kanske framför allt, bidra till att människor i er omgivning känner lugn och tillförsikt genom att ni i ert vardagsliv ger prov på just sådant lugn och sådan tillförsikt som den har som har hanterat svåra och farliga situationer. Ni är viktiga förebilder som runt om i vårt land kan bidra till sammanhållning och trygghet i en svår tid. Den här gången är fienden inte i uniform och bär inte vapen. Fienden är osynlig för blotta ögat. Men vi kommer att övervinna även denna kris. Det kommer att ta tid och kräva fler uppoffringar av oss alla. Men oavsett om tiden tills krisen är över blir lång eller kort, vet jag att ni kommer att stå stadigt och göra allt ni kan för vårt samhälle, så som ni alltid har gjort. Idag vänder vi oss i tacksamhet till alla er och till de av era kamrater som aldrig kom hem igen. I tacksamhet för allt som ni har bidragit med och fortsätter att bidra med för att göra Sverige och världen till en bättre, tryggare och fredligare plats igår, idag och imorgon. Tack! Vi kommer nu att få lyssna till veteranhymnen framförd av Arméns musikkår tillsammans med Sonja Aldén och Johannes Kocci. Varsågod. Thank you.
Veteranhymnen, Sonja Aldén och Johannes Kortsjö. Ja, men innan dess så hörde vi ju talmannens tal. Och det var väldigt fokus på veteranernas viktiga roll. Ja, jag blev särskilt glad när jag hörde talmannens uppmaning till veteranerna att inte bara blicka bakåt utan omfamna sina unika referensramar och se sin viktiga roll i samhället. Vi vet ju från forskning och undersökningar som vi har gjort i Försvarsmakten att den absoluta majoriteten av veteranerna, när man kommer hem från sin insats så gör man det bättre, starkare och med massor med unika erfarenheter. Och det är viktigt att veteranerna ska kunna känna den stoltheten och inse att de är en värdefull resurs i samhället. Vi har några tal till att se fram emot, men jag tänkte också, Daniel, på veteranhymnen här. Vad kan du berätta om den? För det är väldigt betydelsefull. Ja, den är det. Den komponerades av en kompositör som heter Stefan Nilsson. Och det var på uppdrag inför invigningen av veteranmonumentet 2013. Och tanken var att den skulle ha varit instrumental från början. Men Stefan valde då att istället använda sig av Dan Anderssons dikt Det finns ej ord. Ja, och resultatet hörde vi ju, det talar lite för sig själv. Och 2013 så var det faktiskt Anders Ekborg och Anna Stadling som framförde den som solister. Ja, den var minst lika bra idag. Ja, det var väldigt fint och bra tycker jag att den inte bara var i toner då, utan även i ord faktiskt. Absolut. Men vi pratade tidigare om högtidlighållandet av veterandagen och det ser ju lite annorlunda ut på grund av pandemin. Ja, det gör ju det. Vi hade ju planerat ett särskilt uppmärksammande av de veteraner som tjänstgjort på Cypern-insatsen under åren 1964 till 1993. Och under de här åren, så av de 66 000 veteraner jag nämnde tidigare, så var det nästan exakt 19 000 som gjorde sin tjänstgöring på Cypern under FN-flagg. Och av dem så var det 14 893. Det var militärer. TV-människor ska vara så detaljerade. Vad sa du? 14 893 stycken var folkbokförda i Sverige i våras här. Och alla de fick en inbjudan hem i brevlådan att komma till veteranmonumentet idag. Och sen hände det som vi vet hände och vi fick lov att helt enkelt be dem att komma nästa år istället. Så nästa år kommer Cypern ju att uppmärksammas. Ja, så att det uppmärksammandet flyttas till nästa år. Det vet. Och jag tänkte också, vi kan ju berätta om det, att på Försvarsmaktens YouTube-kanal så finns det ju ett porträtt av en av de här veteranerna. Och det är Jan-Olof Mernelius. Och just hans upplevelser på Cypern. Men vi kommer få se ett smakprov nu. Ja. Där kom vi in på kampen. Då känner man ju det här. Då är man ju tillbaka till det här stresset som vi kallar det för. Det är klart att man är det. Men å andra sidan så känner jag en tillfredsställelse att komma in på kampen. Och en glädje. För att det är ju faktiskt det som jag har tillbringa så många fina stunder utav mitt liv och hemska stunder också, ja, naturligtvis. Den siffran som står grupperad i anslutning till Martin Petter skjuter just nu. Den 20 juli när grekerna gick mot turkarna, det var då det riktiga kriget började, så att säga. Jag var nästan på panik för kampen för att komma i skydd. Tog sitt vapen och sen ner i en grop. Det var det som gällde. Fort som fasen ner i en grop och skydda sig. Det var det som gällde. Ja, hela porträttet finns ju alltså då att se på YouTube, på Försvarsmaktens YouTube-kanal. Men ja, nästa år. Ja, då hoppas vi att få se Jan-Olof och så många Cypernveteraner som det går. Alla 14 000. Ja, så många som möjligt av dem i alla fall. Och då att vi hoppas att vi kan ses vid veteranmonumentet. Då. Men nu ska vi över till ceremonimästaren igen. Vi ska nu få lyssna på tal av statsministern. Herr talman, ers kungliga höghet, general, veteraner och anhöriga. Idag så högtidlighåller vi veterandagen på ett särskilt sätt. Jag hoppas ändå att ni veteraner verkligen känner att det här är er dag.
Jag hoppas att ni ser Sveriges flagga vaja framför er på grannens flaggstång, i fönster eller framför kommunhuset. Och jag hoppas att ni vet att runt om i vårt land så skänker människor som ni aldrig träffat er tacksamhet och er veteraners respekt. Det finns också några andra personer som jag speciellt vill uppmärksamma idag. Och det är ni som är livspartner, förälder, barn eller syskon till alla de som har tjänstgjort. Ni som har ställt upp, ni har stöttat, ni har oroat er, ni har väntat. Satt också er bekvämlighet åt sidan så att den ni älskar kunde göra sitt för fred och frihet i Sveriges namn. Också ni ska ta åt er av äran idag och liksom de vajande flaggorna. Också ni anhöriga har allas vår tacksamhet, hela Sveriges respekt. Som ni förstår så sker ju dagens högtidlighållande så här via bild på grund av den pågående pandemin. Det här nya coronaviruset, det prövar just nu vårt land. En unik situation, en unik prövning. Kanske ni veteraner ändå vet mest om det, om precis detta problem. Ni har ställt upp. Ni har riskerat livet. Åkt ifrån era familjers vardag, lämnat tryggheten för någonting främmande när ert land har kallat. Ni vet vad det innebär att bära ansvaret inte bara för sig själv utan också för andra människors liv. Ni är män och kvinnor som har avstått ifrån några av livets största händelser. Föräldrars födelsedag, vänners bröllop, barnens skolstart och möjligheten till det där vardagliga småpratet över frukostbordet med den som ni älskar. Detta för andra människors säkerhet, andra människors hälsa. Nu befinner sig hela vårt land i en väldigt annorlunda, men ändå på sitt sätt liknande situation. Nu behöver varje medborgare göra just uppoffringar för att säkra andra människors trygghet, andra människors liv. Göra uppoffringar för att vårt samhälle, vår sjukvård ska klara av den här prövningen. Och nu behöver hela vårt land samarbeta. Allt ifrån privatpersoner till föreningar och det allmänna för att klara av de här påfrestningarna som coronaviruset bär med sig. Försvarsmakten gör här en stor insats, bland annat genom att bidra till sjukvårdens kapacitet, stärka upp med personal till andra myndigheter och att stödja utrikesdepartementet för hemtagning av svenska medborgare. Men jag vill också i detta svåra läge, i den här allvarliga situationen, veta att ni alla veteraner är viktiga förebilder. Människor i er omgivning ser till er, ser upp till er. De följer ert exempel, lyssnar på vad ni säger, gör som er. Och därför vill jag som statsminister be dig som är veteran att än en gång göra en insats för ditt land. Och den här gången genom att följa rekommendationerna och ta ledningen i denna coronakris. Var ett föredöme för dina medmänniskor än en gång. Var ledare än en gång. Ställ upp för Sverige ännu en gång. Nästa år ses vi. Nästa år blir förhoppningsvis allt lite mer normalt. Och till dess får vi alla göra allt vi kan för att ta hand om varandra och ta hand om vårt gemensamma Sverige. Tack. Ja, vi hörde statsministern här då säga bland annat att stödet på hemmaplan är viktigt för veteranerna. Ja, absolut. Och det, för det är ju så här att det är människor av kött och blod som åker iväg. Människor med familj, med barn och med syskon hemma. Och när man åker ut så är det klart att man lämnar ut en lucka här hemma då, som någon som behöver jobba dubbelt så att säga. Så att utan insatsen på hemmaplan så skulle vi inte ha möjlighet att åka iväg helt enkelt. Mm.
Och det är ju inte bara här i Stockholm och i Kungsängen som vi uppmärksammar den här dagen. Nej, det är runt om i landet faktiskt. Och vi ska titta på de bilder vi har fått in från högtidlighållandet av veterandagen i övriga Sverige. Stans i Sverige. Och här i Stockholm, ja, då brukar vi ju samlas vid veteranmonumentet på Djurgården. Ja, det gör vi. Veteranmonumentet, det invigdes ju som jag tidigare sa 2013. Och då var det, det är gjort av en konstnär som heter Monica Larsen Dennis. Och jag tänker då på att det är ju restare som monumentet heter. Och det betyder stanna, vila. Att finnas kvar, helt rätt. Och det är också graverat i en av de tre marmorbänkarna som är en del av monumentet. Bakgrunden till namnet och innebörden, det hittar vi en i konstnärens egna beskrivning av det. Och jag tänkte faktiskt läsa upp det, för det är väldigt, väldigt fint. Min idé grundar sig på övertygelsen att människan har alla läkande komponenter inom sig. Jag vill skapa ett monument som kan förmedla hopp och stärka individen. Och jag tänker mig en plats för vila, reflektion och läkande av traumatiska upplevelser. Platsen ska påminna om den medmänsklighet som ligger till grund för varje soldats vilja att hjälpa. Samtidigt kan detta bli ett fridfullt rum att minnas de veteraner som inte finns med oss längre. Väldigt fint. Starka ord. Men du nämner tre bänkar. Vad står det på de andra två? Ja, på den andra bänken så finner vi ett citat som faktiskt har tillskrivits Voltaire. Och där står det att jag delar inte dina uppfattningar men är beredd att dö för din rätt att uttrycka dem. Och på den tredje så står det för att demokratin är skör, för att medmänsklighet måste hävdas, för dig som gör skillnad, för anhöriga som lämnas, för att frihet kostar. Och den sista texten där är faktiskt skriven av en veteran, Kallis Amid. Väldigt fint och tänkvärt. Ja. Vi kommer ju få se kransnedläggningen från tidigare idag. Och det skedde i morse. Ja. Du var på plats. Och just kransarna är ju viktiga i det här sammanhanget. Ja, det är ju det. Och det är ju egentligen, man lägger ner kransen för att hedra och minnas dem som fick betala det högsta priset för sina insatser, såklart. Men det är inte bara under veterandagen faktiskt som vi använder monumentet att lägga ner kransar. Internationellt sett så är det vanligt förekommande att man vid officiella besök, att man som besökande delegation vill lägga ner en krans vid den okända soldatens grav. Och i Sverige så använder man veteranmonumentet för det ändamålet. Nu kommer programmet att fortsätta här, så vi ska tillbaka till ceremonimästaren. Arméns musikkår kommer nu att framföra Bred dina vida vingar vid dagens slut. Solist är Björn Nyman. Omedelbart efter musiken kommer vi att få se kransnedläggningen vid veteranmonumentet i en inspelning från i morse. Arméns musikkår, varsågoda. Thank you.
Ja, det var alltså tidigare i morse, kransnedläggningen. Och som vi talade om tidigare så var det då 3 kransar som lades ner. Och varför är det just, Daniel, 3 kransar? Ja, i år hade vi ju hans majestät, eller förlåt, hans kungliga höghet, prins Carl Philip, som lade ner en krans från statschefen. Mm. Och sen följt då av talmannen som lade ner en krans för svenska folkets räkning. Och avslutningsvis ordförande i Sveriges veteranförbund, Sverker Göransson, som la ner kransen från veteranerna. Mm. Så där har vi symboliken i det. Och de 3 kransarna. Mm. Och sen musiken idag ska vi berätta också. Det är arméns musikkår och det är under ledning av Andreas Hansson. Och fältartisterna som vi har sett och ska få se igen, det är Johannes Kortsy, Sonja Aldén och så har vi också pianisten Carina E. Nilsson. Och musiken är viktig inom försvaret. Ja, det är den. För många så spelar musiken en jätteviktig roll, särskilt under insatser. Och kanske inte främst som underhållning utan mer som avslappning och återhämtning. Det är ju så att man är på plats i ett insatsområde ofta under en väldigt stark hotbild. Mm. Stressig miljö i övrigt. Så att musiken kan liksom bli ett sätt att om än bara för en liten stund kunna få tänka på någonting annat än uppgiften och de vedermödor som finns utanför grindarna så att säga. Mm. Vi ska få lära oss mer nu om just det här hur fältartisterna och hur, när de då står för underhållningen i insatsområdena. Det är viktigt att ha fältartister därför att det handlar inte om underhållning, det handlar om personalvård. Att våra soldater och sjömän ska få en stunds avkoppling när det kan vara ganska kärvt i ett insatsområde eller när man är långt hemifrån. Så det här är någonting mycket, mycket mer än bara sång, musik och dans och ståuppande. Det här är personalvård i toppklass. Våra soldater och sjömän, de är iväg och gör en superinsats för Sverige och det landet man är i. Och för min del så, jag har inte den kompetensen att stå längst fram, längst ut. Men det jag kan göra är att underhålla dem som gör det. Se till att de får en stunds avkoppling i den här miljön som kan vara väldigt, väldigt anspänd och ansträngd. Och fältartisterna har ju också till uppgift att inte bara underhålla utan också kanske i matsalen sprida ut sig, sätta sig tillsammans med soldaterna och sjömännen, prata, känna av läget lite. Det finns en möjlighet att berätta om hur de har det, om sin vardag men kanske också om sorg och hemlängtan och glädje och annat. Sverige är unikt som land som har fältartister. Det finns faktiskt ingen annan försvarsmakt i hela världen som har det. Det uppskattas inte bara av oss svenska veteraner utan också av de nationer som vi samarbetar med. Och det är inte helt ovanligt att man också ställer frågan, finns det någon möjlighet att de kanske kan komma över till oss också och göra krig? Sveriges insats, den är ju del av någonting större. Det gör man ju för att bygga tillsammans perspektiv. Så det är klart att kan vi då, då blir det gig också på andra platser. Och för oss musiker, då tror jag nästan att vi kan prata för alla musiker. Vi gillar ju att skapa känslor. Och vi gillar ju att bidra till det. Att finnas där i kärlekssånger, i glada, peppiga sånger. Ha möjligheten att ge dem det som gör att de boostar upp, får mer energi. Och kan leverera, det är att göra skillnad för mig. Oh,
favoritlåt. Det där är alltid spännande. Jag måste ändå säga Highway to Hell. Går alltid hem. Vad säger du? Ja, men då tar jag något mer otippat, både för mig själv och kanske ur ett fältartist perspektiv. Ah. Jag skulle vilja säga Buses and Trains. So I walk under a bus. Då tror jag att vi får ta sången igen. Jag har ju en lite otippat faktiskt. Ah. Which is kind of the same. Ja, men den är ju sjukt bra. Mm, och fortfarande är lite lågt. Så jag kommer ta den tredje gången. So I walk. Kommer vi ihåg den? Snabbt som fan nu. Buses and Trains. Oh, 90-tal. 90-tal. So I walk under a bus. I got hit by a train. Keep falling in love. Which is kind of the same. Den. Ja, men du ser, det är inte alltid bara fältartisterna som sjunger. Ofta så är det de som vi träffar som sjunger mer än oss. Kanske bäst. Kanske. Ja, du sa självklart. Nej, jag hoppar det. Jag hoppar det. Säkert. Men om jag skulle vilja bli fältartist, då, vad krävs? Ja, Försvarsmakten har ju inte kapacitet att utbilda från grunden och få fram storslagna artister som Sonja Aldén till exempel och många andra. Utan man behöver vara professionell artist, musiker, tekniker eller ha ett liknande yrke i grunden. Mm. Och då kan man söka till fältartist och sen får man ett antal olika utbildningsblock då, om man blir antagen. Alltså. Mm. Så man måste vara proffs från början. Ja. Det är för sent för mig. Ja. En som har genomgått det här som du nämnde, det är Sonja Aldén som är med oss idag. Och nu kommer balladen Blå basker. Skål!
musikern. Lystring. Ställ! Mannen. Vi kommer nu att få lyssna till överbefälhavarens tal. Varsågod. Herr talman, ers kungliga höghet, herr statsminister, herr försvarsminister, veteraner och anhöriga, mina damer och herrar. Vi lever i en annorlunda tid, en tid som påverkat inte bara oss i Sverige utan hela världen. Firandet av den här dagen, som vi arbetat så hårt för att ska bli vår egen dag, alla veteraners, har i år på många sätt förändrats. Vid veteranmonumentet på Djurgården i Stockholm finns inga läktar uppbyggda, inga utställningar. De tusentals veteraner som brukar samlas i sina baskrar och sina medaljer, de lyser idag med sin frånvaro. Men samtidigt som jag nu talar till er härifrån Granhammars slott vid Livgardet ute i Kungsängen, så vajar ändå de svenska flaggorna utanför Sjöhistoriska museet, precis som vanligt hissade av veteraner. Och vid själva monumentet, där ligger nu helt enligt tradition tre stycken kransar till minne av de veteraner som inte längre är i livet. Placerade där i morse av prins Carl Philip, talmannen och ordföranden i Veteranförbundet under överseende av försvarsministern och mig. Precis nu löser också svenska soldater och sjömän sina ordinarie uppgifter i Sverige och utanför våra gränser. Och parallellt med det så pågår den största svenska samhällsinsats som genomförts i modern tid. Där vi alla har anledning att känna stolthet över vad Försvarsmakten bidrar med. De ansträngningar som nu görs för att hejda den pågående pandemin, de är nödvändiga. Att vi då behöver förändra vårt firande av veterandagen, det känns därför som en ganska enkel och inte alltför tuff uppoffring. För det hindrar oss ju ändå inte att den här dagen minnas och hedra dem som tvingats betala det yttersta priset för sina insatser. De som inte längre är med oss. Vi hedrar också de som skadats och vi hedrar alla de som kommit hem oskadda. Det är när påfrestningarna på samhället är som störst som Försvarsmakten ska stå som stadigast och vara som starkast. Det har vi gång på gång visat i insatsområden runt om i världen och vi har visat det här hemma under den här våren. Det gör mig stolt. Nästa år, då hoppas jag att vi kan ses på Djurgården igen. Skaka hand, kramas, skratta och minnas. I försommarsolen, då ska vi vara så många att våra baskrar, medaljer och uniformer skimrar som en stad i ljus. En stad där allting föds på nytt. Tack för era insatser. Min resa var mot solen, långt bortom alla slutna rum, där allting är oändligt och alla gränser har för evigt suddats ut. Jag ville se mirakler, höra ord som föder.
Musiken, texten, Johannes Kortski då från Fältartisterna som sjöng Stad i ljus. Ja, jag fick rysningar. Och inte bara av Johannes otroliga röst, utan vissa låtar har ju en tendens att återkomma insatsområdet. Jag kommer ihåg att just Stad i ljus, den var otrolig. Ja, Ja, mycket fint var det. Vi har mycket fint på bordet också. Ja, men det har vi. Det är ju medaljutdelningen som är viktig idag. Ska du berätta lite vilken typ av medaljer det är? Ja, ära de som äras bör, brukar det finns ett bevingat uttryck. Och i militära sammanhang så älskar vi ju medaljer. Och det finns ju jättemånga medaljer på olika nivåer med olika statuter för var och en för när man kan dela ut dem. Och på veterandagsceremonin så delar man ut de allra tre förnämsta medaljerna i Försvarsmakten. Och jag tänkte visa dem lite. Och då börjar vi med den som heter Försvarsmaktens medalj för sårade i strid. Och det ligger två stycken här som är likadana, men den ena är i valören guld och den andra i silver. Och den i guld, den kan man bli till, eller den blir man tilldelad när man stupar helt enkelt, så den är postum tilldelning på. Medan den i silver, det är för de som har sårats i strid. Går vi sen vidare till mitten av hyendet här, så ser vi Försvarsmaktens förtjänstmedalj med svärd. Och även den finns i valörerna guld och silver. Och den tilldelar man för förtjänstfulla insatser under strid eller under krigsliknande förhållanden. Och ofta med risk för eget liv och rädda liv på kamrater etc. Och längst till höger här har vi Försvarsmaktens förtjänstmedalj fast utan svärd. Och den kan då tilldelas för andra situationer än just strid eller krigsliknande förhållanden. Men med ungefär samma statut då. Och de här sex då, de delades ut redan igår på Karlbergs slott. Men just då på grund av rådande läge så spelades detta in och vi ska få titta på det. Major Anders Westberg Moliden tilldelas Försvarsmaktens medalj för sårad i strid i silver med anledning av striderna i Kuwait 1992. Menig första klass Helena Fjällström Dvärsett tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj i guld för dödsfall i tjänsten över Kalix 2019-03-25. En person i skyddad befattning tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj
i silver med svärd för stort personligt mod, för att ha räddat liv och för förtjänstfulla insatser under svåra förhållanden. Afghanistan 2018. En person i skyddad befattning tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver för stort personligt mod och för förtjänstfulla insatser under extrema förhållanden. Kebnekaise 2019. En person i skyddad befattning tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver för stort personligt mod och för förtjänstfulla insatser under extrema förhållanden. Kebnekaise 2019. En person i skyddad befattning tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver för stort personligt mod och för förtjänstfulla insatser under extrema förhållanden. Kebnekaise 2019. Får jag be alla att stå upp? Giv akt! Spela nationalhymnen. Gamla, du fria, och för oss så betyder det här att vi börjar närma oss slutet på den här sändningen. Ja. Och nu Granhammars slott i Kungsängen, men nästa år? Ja, nu håller vi alla tummar och tår för att vi får lika fint väder som vi har haft i år. Mm. Och att vi kan genomföra den vid veteranmonumentet och att vi kan ses alla där. Och som ÖB sa, skaka hand och kramas. Mm. Det ser vi fram emot. Men vi har faktiskt lite kvar här av sändningen. Vad är det som återstår, Daniel? Ja, nu ska vi få lyssna till ett musikstycke som är förknippat med Missing Man Formation. Och Missing Man, det är en överflygning som i det här fallet kommer att genomföras med 4 stycken JAS 39 Gripen. Och då flyger de i formation, och sen vid given tidpunkt så är det ett flygplan i formationen som stiger brant uppåt och lämnar formationen. Mm. Och namnet och flygplanens rörelser, det talar ju lite för sig självt i symboliken då.
Överflygningen gjordes ju över Stockholm och veteranmonumentet tidigare förmiddags, och jag är säker på att många stockholmare där hemma redan har sett den. Men vi är här på plats idag, och även ni tittare hemma. Vi har den stora förmånen att faktiskt få följa med lite närmare under den här. Men nu ska jag inte säga för mycket, utan ni ska få uppleva den istället. Alldeles strax alltså, Missing Man Formation. Men vi vill passa på att tacka för oss här idag. Tack så mycket. Och hoppas att vi ses då på veterandagen 2021. Tack för att ni var med oss. Tack.